Yes, tjena allihopa och välkomna till denna söndagens market update. Jag spelar faktiskt in den här videon nu, lördag klockan 00.24, så halv ett på natten. Jag brukar spela in de här videorna på söndagar, men det dök upp någonting nu ikväll som gjorde att jag kommer vara iväg hela söndagen. Och enda sättet som jag skulle kunna lösa att få ut en video till er, var om jag spelade in den nu på lördagskvällen. Så jag sitter nu och förberett det här, men som sagt jag kommer inte lämna er hängande en söndag så att jag sitter här nu på lördag halv ett och spelar in den här videon. Så att låt oss nu köra igång och låt oss uppdatera kring marknaden. Väldigt, väldigt mycket som hände förra veckan så låt oss börja gå in i det. Men om du uppskattar mitt content och min kanal, droppa gärna en like. Det är gratis och jag uppskattar det väldigt, väldigt mycket. Men jag tänker att vi börjar kolla på kvartalsrapporterna. Väldigt många intressanta kvartalsrapporter nästa vecka som jag tycker är intressant att ha koll på. Måndag har vi bolag som Workhorse, vi har Workhorse, vi har Roblox och Novovax. Tre väldigt, väldigt intressanta bolag som varit mycket snack om i medier och sociala medier. Så jag tycker absolut de är väldigt, väldigt intressant att bevaka. Utöver det på tisdag ser vi fler bolag som Palantir, Jumia, FuboTV Just Palantir och Jumia är två bolag som jag personligen har pratat väldigt mycket om och haft äh, positioner i både långsiktigt och tradat. Just nu har jag inga positioner i Jumia. Äh, men jag tycker det är intressant att följa -rapporter. Äh, och kolla i och har jag positioner i långsiktigt och gillar det bolaget väldigt, väldigt mycket. Äh, på onsdag ser vi bolag som Wix.com Sonos, Tattooed Chef och Wish flera intressanta bolag där. Eh, torsdag ser vi flera intressanta bolag som till exempel Alibaba, Xpeng, eh, Walt Disney, Airbnb, Binano Genomics, Aurora, Aurora, DoorDash. Eh, väldigt, väldigt många intressanta bolag. Flera bolag jag pratade också om som Alibaba och liknande som också eh, är investerade långsiktigt. Eh, så väldigt, väldigt många intressanta bolag på fredagen ser jag dock inga direkt intressanta bolag överhuvudtaget. Men väldigt, väldigt många intressanta bolag som kommer i rapporter nästa vecka. Palantir, Palantir, Wish, Tattooed Alibaba, Disney och Jumia. Det är mina personliga highlights som jag personligen kommer vara väldigt intresserad av att se hur deras kvartalsrapporter kommer in. På den svenska fronten så ska vi se. Måndag. Inga jätteintressanta bolag. Traton kanske kan vara intressant. Lastbilsföretag. Hoppar vi in i tisdag så ska vi se. Då har vi bolag som Azeliu, Sint Group. Deras första kvartalsrapport sen börsnotering. Vad har vi mer? Niby Industrier, intressant. Paradox, Powercell, Cleru, tre mm. intressanta bolag. Starbreeze, också intressant. Jag hoppas, låt oss hoppa in i onsdagen. Onsdag så ser vi bolag som Anglo Gaming, RSL, Balder, Better Collective, Bredband2, c Real Estate, Clemondo, vad har vi mer? Idujen, Lundin Guld, så många rapporter, Quickbit och Racketech. Också två intressanta bolag. Quickbit som håller på med kryptovalutor och Racketech som är är inne i bettingbranschen. Också två intressanta bolag att hålla utkik på. Vad är med i Soltech Energy Sweden. Också ett intressant bolag. Sen har vi lite bolag här som varit mycket snack om i sociala medier. Som Spectrum One, Specta och Sprint Bioscience. Så de är nog intressanta för en hel del människor där också. Låt oss hoppa vidare. Till den trettonde. Africa Energy, Africa Oil. Också mycket snack sociala medier, inga bolag jag personligen följer. Men det är nog inte sant för en hel del människor. Eh, och Den 14 så ser vi då bolag som Gaming Corps. Eh, ja, det är väl de som jag tycker är intressanta just där. Eh, och då var då rapporterna från det svenska hållet. Låt oss kolla på makrodata och så ska vi se vad som finns intressant här. De ekonomiska eventen. Jag brukar kolla de största ekonomiska eventen på en sida som heter Forex Factory. Och sen går man in på kalender. Och så kan man då se de mest De viktigaste sakerna som kommer hända under kommande vecka. Vad som gäller på den ekonomiska synpunkten. Så jag gillar att kolla här. Men låt oss se vad vi har att kolla efter. Måndag, inget riktigt intressant. Tisdag Har vi lite Fed Fed som är igång och diskuterar. Vi har member Williams, Brainard, Daily och Bostick. Så lite olika medlemmar från Fed som ska hålla lite tal här. Så de kan absolut vara intressanta att hålla ett utkik på från 16.30 till 19.50 säkert fram till 8.00-9.00 på kvällen. Så vill man, har man inget bättre för sig kan man sitta och kolla och följa Feds när de sitter och pratar. Vem vet, kanske det roligaste man har en kväll. Onsdag har vi CPI data från USA. CPI och Core CPI. Undrar man vad det är så är det change in the price of goods and services purchased by consumers. Eh, och det är då ett sätt för att mäta hur ekonomin mår helt enkelt. Eh, så de här kan absolut vara intressanta att följa på onsdag. Torsdag så ser vi att både Kina, Frankrike och Tyskland har bank holidays. Men kollar vi från USA så har vi unemployment claims och vi har lite PPI data. Core PPI och PPI. Och Vi har även 30 year bond auction. Så också lite intressanta rapporter här, tar du koll på på torsdag. Och Fredag har vi också lite tyngre rapporter från USA. Vi har Core retail sales och retail sales. Och de är ju då uh, change in the total value of sales in, at the retail level. Excluding Automobiles. Så helt enkelt hur mycket som säljs i on retail level. Alltså allt möjligt i USA. Och där vill man ju säga att den är så hög som möjligt. För om det konsumeras mycket så är det ett bra tecken på en hälsosam ekonomi. Så här vill man ju då ha väldigt bra och höga siffror. Och lite mindre rapporter här vid fyratiden. Men de kan också vara intressant att hålla ett utkik på. Låt oss hoppa in och kolla i våra grafer och så ska vi se vad där finns att erbjuda. Och Nasdaq. Jag pratade ju mycket om Nasdaq förra veckan. Och det vi kan se här, det är att Nasdaq kommer upp till 20 i mej men den möter på ett motstånd här. Så om vi gör den här röd, det är lite smalare. Så vi möter på ett motstånd här vid 20 i May, vilket inte är positivt. Samtidigt som 50 dagars moving average här nere skapar ett intressant stöd för priset. Så, här har vi lite att kolla just nu. Vi kan även lägga till ett till motstånd uppe i Valtime Highs. Så vi har lite olika kanaler här nu som eh, nästa kommer att röra sig i. Så, kom upp i 20 i maj, skaffa motstånd, skapa motstånd. Och nu ser jag två olika scenarion. Ett, Vi öppnar positivt på måndag och den börjar tugga sig uppåt mot all time highs igen och ser allt mer positivt ut. Eller 20 med skapar motstånd och den går antingen för en gap close här. Vi har ett gap här. Och sedan fortsätter uppåt. Eller så går den ända ner till 50 med här igen och försöker hitta stöd här och här sedan får man göra en ny bedömning utifrån hur marknaden ser ut. Men först och främst så hade jag bevakat om vi får lite mer nedsida på måndag bevakar det här potentiella gap-closet som ni kan se här nere. Och det hade ju då betytt att Nasdaq skulle dippa ungefär en 0,7-0,8% Så vi säger att Nasdaq tappar 0,7-0,8% på fredag. Håll koll på då att här kan bli ett möjligt stöd och att vi möjligtvis fortsätter uppåt efter det. Eh, tar vi bort alla drawings, alla ritningar som sagt 20 maj skapar motstånd Eh, Bruter vi över här så kommer den nu stiga på fint uppåt. Hålla den så håll koll neråt och det kan finnas en del mer nedsida. S&P 500 däremot. Cykliska aktier visar tydlig och fin köpkraft. Så att här är väldigt mycket positivt. Skillnaden mellan Nasdaq och S&P är att S&P är väldigt brett. Det är tech aktier och väldigt många cykliska bolag Medan Nasdaq är främst bara tech. Så S&P 500 går faktiskt upp och bryter tidigare all time high. Tidigare all time highs var vid de här nivåerna och vi handlar nu ända här uppe. Så S&P 500 ser väldigt, väldigt bullish ut. Alltid ett bra tecken när ett index eller en aktie bryter all time highs. Då det tyder på väldigt positivt och att det går bra för aktien och i det här fallet indexet. Inga direkt tydliga nivåer att följa här, 20 maj skapar stöd och det ser bullish ut i S&P 500. Umex30 Följer här ner 1,7% på måndagen för att sedan gå upp 2,7% på tisdagen. Väldigt, väldigt starkt. Rör sig stabilt i sidled här nu också. Tycker att den håller sig uppe väldigt, väldigt stark. Den här, här var vi gick upp i Onsdags var det på 2,7% Tyder på att det finns en hel del köpkraft Så jag tycker det ser bullish ut i OMX30 Och det är inte alls omöjligt att den börjar pusha uppåt Allt mer här också Övergripande så tycker jag faktiskt det börjar se allt mer bullish ut Men jag behöver fortfarande säga att nästa kan brutas över 20 i May Och att då alla indexen ser väldigt fina ut Så det var lite synd om index Låt oss hoppa in och kolla på lite enskilda aktier GoBit Group som börsnoterades i onsdags är ju då en kryptobörs. Eh, väldigt, väldigt intressant bolag. Eh, och den öppnade då. Den hade en IPO på 390. Eller. Men det var ingen IPO utan deras riktlinje var att de skulle komma ut på 390. Men det var faktiskt så att den öppnade på hela 7 kronor här. Eh, men den föll sedan ända ner till 51 kronor som lägst och sedan så sköt den uppåt från botten där nere till toppen 64% och stängde totalt 58% uppåt. Eh, och Väldigt intressant här nu. Den här aktien kommer ju vara väldigt, kommer vara väldigt beroende på kryptos rörelse. Och vi kan faktiskt se att bitcoin och ethereum är uppe väldigt mycket. Vi ska kolla på dem sen. Men det man ska veta är att de här aktierna som är kryptobörser kommer att vara starkt ihopkopplade med krypto. Så vi ser att om krypto skulle börja få en liten sell-off så kommer de här aktierna också att drabbas helt enkelt. Så det är någonting man ska vara medveten om. Men BTCX, GoBit Group, väldigt väldigt intressant att följa. Vi har inte så mycket tekniskt att gå på och så trader man det här så får man helt enkelt följa det lite mer aktivt som daytrading och man kan även swinga det men det är svårt att göra någon bra eh, kalkylerad teknisk analys då vi jobbar med väldigt lite data. Men så länge en krypto sticker uppåt så kan den här nu också ha fortsatt fin uppsida och jag tycker det är väldigt intressant att bevaka. Powercell, de kommer med kvartalsrapport nästa vecka som sagt och fallit väldigt, väldigt mycket nu. Från sin topp i slutet på januari till nu så har den fallit 50-60% och det är inte omöjligt att den börjar kanske bottna ut lite här nere. Så om Powercell kommer in med en bra rapport nästa vecka Då kan det nog börja ta fart uppåt Och jag ser allt från upp till 270 och även upp mot 300 som potentiella intressanta targets i Powercell. Men jag tror mycket hänger på dess kvartalsrapport nu nästa vecka Så det är någonting som man verkligen vill hålla koll på Och som vi gick igenom, Powercell hade sin rapport nu den 11 maj så 11 maj har Powercell sin rapport. Det är på tisdag. Så intressant. Om den kommer in positivt så kan det finnas väldigt, väldigt fin uppsida att Powercell nu letar sig allt mer uppåt. Embracer också väldigt, väldigt intressant att följa tycker jag. Det är en väldigt folkkär aktie och många gillar Embracer. Det jag kollar på just nu det är att den har en tydlig trend uppåt där den är högre botten hela tiden och den dippar ner här nu till 50 dagars moving average och den här i botten trendkanalen och jag tycker dessutom ut att den gör sig redo för att trycka upp mot tidigare all time highs vilket är en uppsida på runt 8%. Så tycker jag tycker Embracer är vid tydligt stöd och tycker den ser intressant ut. Eh, Kollar man stochastic till exempel så är den eh, närmare oversold territory territorium här nere. Och börjar vilja vända lite uppåt så det kan vara intressant att följa. Kollar man så är den lite mer bearish. Så det ska man ha i åtanke. Men jag tycker den är vid ett väldigt, väldigt tydligt stödområde. I form av 50 dagars moving average. Och den här eh, trendkanalen uppåt här. Eh, så tycker jag tycker det är väldigt intressant att bevaka. Och skjuter den upp mot all -time highs. Så tror jag att den kan faktiskt börja studsa lite så här. Och möjligtvis göra ett brut uppåt. Och bruten Atom highs så tror jag faktiskt att Embracer har potential att röra sig upp mot 300 kronor. Vilket är en ytterligare uppsida på runt 11% Så jag tycker absolut att Embracer är på intressanta nivåer att bevaka här. Låt oss kolla på Amerikanska aktier. Alibaba som jag har pratat mycket om historiskt. Tycker de är på intressanta nivåer. Väldigt tydligt stöd här nere. Eh, väldigt tydligt stöd, vi kan se att det här stödet håller väldigt, väldigt mycket. Och de här har sin kvartalsrapport på torsdag. Och Alibaba är ju Kinas version av Amazon. Och vi såg att Amazon flög väldigt, väldigt stabilt på sin earnings. Ska vi ta upp Amazon lite snabbt Så kan vi säga att Amazon hade sin earnings här. Och då flög den upp väldigt, väldigt stabilt. Sedan så alltså tappar den med, med Nasdaq och allting Men bara på sin earning så flög den väldigt, väldigt fint upp från början. Och som sagt, sedan blev den straffad med allt annat i tech. Så jag tycker Alibaba ska vara väldigt, väldigt intressant att bevaka här. Och det man ska veta, det är att majoriteten av alla riktkurser är på över 300 dollar. Det är faktiskt så att varenda riktkurs tror jag, om jag inte har helt fel, är på över 300 dollar. Och bara det är en uppsida på 33% Så kommer de in med en bra rapport så tror jag det kan bli väldigt, väldigt bullish momentum i Alibaba. Så det är absolut någonting man vill ha koll på i rapporten. Och det är också ett bolag som jag personligen ligger, och investerar i långsiktigt och tror på kan bli väldigt, väldigt intressant. Vi kan även se i Alibaba att den har den här trendlinjen här neråt. Så att vi kan se långsiktigt, om vi tar bort alla indikatorer, att den har sig i den här triangeln länge, länge nu. Och om den nu skulle brytas ut här, då kan det vara ett tidigt tecken på att den börjar göra det här mönstret. I den här stilen. Och då startar den här Cup in handle mönstret, som man brukar kalla det. Och helt enkelt börjar göra sin resa uppåt. Så jag tycker absolut att Alibaba är intressant att bevaka på de här nivåerna för att möjligtvis långsiktigt börja pusha på uppåt mot Altam highs. Men samma sak där, mycket kommer hända på hur kvartalsrapporten kommer in helt enkelt. Men intressant att bevaka. Eh, Palantir, jag har faktiskt gjort samma sak där när jag har kollat på den. Kommer in med sin kvartalsrapport nu på onsdag. Tror jag det var, eller kan vara tisdag. Ja, tisdag innan öppning. Så tisdag innan öppning kommer Palantir in med sin rapport. Är Också vid ett ganska tydligt stödområde Kan vi se här. Den har rört sig här. Och bounceat här flera gånger. Eh, intressant när sen stödet håller. Kollar vi på indikatorer så kan vi se att 'Socastic' är oversold. Men vi kan se att 'McD' är 'Bearish' och 'Bearish-kraften' börjar bli allt kraftigare. Vilket är väldigt negativt. Eh, så Palantir behöver, komma in med en på rapport här. Skulle rapporten missa så kan nog Palantir straffas och säljas av allt hårdare. Det är något som man ska vara medveten om att aktier går inte bara uppåt. Det är väldigt många som skriver till mig nu som är helt Som är nojiga och allt från Palantir tappa, Coinbase tappar och liknande och liknande. Och det är väldigt, väldigt viktigt att man är bekväm i sin tradingstrategi och bara köper aktier som man är bekväm med att hålla långsiktigt. Eller helt enkelt bara en tydlig strategi på hur man ska handla helt enkelt. Till exempel när jag investerar i aktier så har jag dem i syn på flera, flera år. Så om de går ner i några veckor så är det ingenting som påverkar mig. Som sagt, jag gjort en, gjorde en video förra veckan på hur man ska tänka när börsen aktier går ner. Jag länkar den i beskrivningen och även lägger upp den här. Och så kan man kolla in den och där ger jag väldigt bra tips. Men som sagt, aktier går inte bara uppåt. Många har börjat inse det nu att aktier går även neråt kortsiktigt. Och det är någonting man ska vara medveten om bara. Men Palantir har rapport på tisdag. Det ska bli väldigt intressant att följa rapporten. Jag tänker att vi gör en liten recap på lite rapporter under nästa vecka. Så ska vi se lite på dem. Helt enkelt. Men jag tycker Palantir är på intressanta nivåer. Men jag bevakar främst den här för rapporten nästa vecka. Twitter Faller på en, en liten sämre earnings. Den slår sin earnings men inte tillräckligt mycket som marknaden ville. Men den är nu vid ett väldigt tydligt stöd. Vi ser här att den brukar tappa hårt för att sedan gå uppåt. Tappa hårt för att sedan gå uppåt. Nu tappar vi hårt. Vi är vid ett tydligt stödområde från vår 200 dagars moving average. Och det är mycket möjligt att den vill skjuta på uppåt här nu. Eh, jag vet även att ArcInvest har köpt på sig allt mer i Twitter. Vilket jag alltid tycker jag är intressant att hålla koll på. Så det tycker jag också är intressant. Men Twitter tycker jag befinner sig på intressanta nivåer. Vi ser att Stokastica är over soul. Den håller på att vända uppåt. <coughs> McDee är bearish. Men det ser potential ut att vända här också. Så Twitter tycker jag faktiskt är på väldigt intressanta nivåer här också. Att möjligtvis börja jobba sig uppåt. Bitcoin. Låt oss kolla på Bitcoin. Alltså Bitcoin. Har faktiskt rört sig i sidled i nästan två veckor här nu. Kollar vi från att den bröt upp här. Till hit. Så har den rört sig i sidled i ungefär 10 dagar kan vi säga. Så i ungefär 10 dagar har den rört sig i sidled. Eh, möjligtvis att den gör sig redo att bryta sig uppåt här nu. För skulle man till exempel kolla i timmar. Så kan man se det här tydliga mönstret. Att den har ett motstånd här. Och Bryter sig över de här nivåerna här med lite mer kraft så tror jag absolut att den gör sig redo för att testa upp på en ny all time highs. Vilket är en uppsida på runt en 8%. Så bitcoin kan vara intressant att bevaka här. Eh, men som sagt den har rört sig sidled här nu. Lite neutralt för tillfället. Men om du trycker på uppåt så tror jag den kan röra sig mot all time highs. Ethereum Pushar på väldigt, väldigt mycket. Nu kvart i ett på lördag så är den uppe vid 4000 Uppe 11.5% och ser väldigt, väldigt stark ut. Eh, personligen, när jag bara kollar på grafen. Ta bort loggen eh, Så är detta en helt galen uppgång som nog kommer behöva andas snart och jag tror den kommer smälla ner snart igen. Eh, men jag personligen är väldigt bullish ethereum långsiktigt. Jag pratade om det mycket innan. Ethereum är förmodligen det kryptovalutan som jag tror på mest i framtiden. Då är det den valutan som används som mest inom just programmering och liknande. Så att ethereum, väldigt väldigt bullish. Här uppe är jag dock ingen köpare av ethereum utan jag hade nog inväntat en dipp på kanske ner till, ja i alla fall en 3000 dollar innan jag personligen skulle tänka men ens att köpa in mig mer i Ethereum. Uh, här börjar den bli alldeles för overextended. och det börjar se ut att bli dags för en dip i Ethereum helt enkelt. Uh, men som sagt alla som håller Ethereum. grattis, uh, rusar, rusar extremt, extremt starkt. Uh, och det ska bli intressant att se vad den kommer sluta på i slutet på året helt enkelt. Uh, men just nu så är den väldigt, väldigt bullish. Silver brukar jag prata mycket om också. Jag tror på silver långsiktigt, tycker det är väldigt, väldigt intressant. Och vi ser här nu att Silva får allt mer bullish kraft. och Anledningen till varför jag gillar silver, det är för att det används väldigt mycket green tech som i solceller, solpaneler och liknande. Då det leder att värme väldigt, väldigt effektivt. Så att ju mer green tech ökar, ju mer kommer silverpriset efterfrågan att öka. Och i takt med efterfrågan ökar så kommer även att priset höjas. Och som sagt man brukar också säga att, att silvers intrinsic value, alltså sanna värdet för silver bör vara vid 15, eller vid 50 dollar men att den är nedtryckt av stora hedgefonder som då kontrollerar priset. Så om, pri om det bara börjar bli lite köptryck i silver så kommer de här hedgefonderna vara tvungna att stänga sina short-positioner. Det kan då skapas en short squeeze och silver trycker på uppåt. Silver investerar jag personligt personen i långsiktigt och det gör via mini-futures eller silverfonder. Men jag tycker att silver är väldigt, väldigt intressant att ha i sin portfölj. Både för att det har en fin uppsida tycker jag på nästan 100%. Det är då exponering mot green tech och den, den hedge mot inflation. Nu när så mycket pengar tryckts upp och pengar håller på att förlora sitt värde. Då är silver som råvara en fin hedge mot den potentiella inflationen mot fiat -valutor. Så därför gillar jag även att ha silver i min portfölj. Och jag gillar silver över guld då jag ser en bättre uppsida i silver än vad jag gör i guld. Helt enkelt. Men ja, det här var den här market updaten. Som sagt, håll koll på nästa vecka, Nasdaq. 20 i maj som motstånd, håll den, håll koll på en gap close och möjligtvis ett test av 50 maj igen. Kommer vi över 20 maj igen då kan vi nu börja trycka på allt starkare uppåt. Men det var här för den här videon. Om du uppskattade mitt content, som sagt droppa en like, prenumerera gärna, kommentera nedan vad du tyckte om videon, uppskatta allt stöd som vanligt. Men nu ska jag faktiskt gå och lägga mig. Klockan är ett på natten och det är helt enkelt dags att avsluta videon. Men det här var Robin Omega och jag säger Ciao!